Är ni taggade och redo alla barn? Ja! Nu kommer vara här, sportlovet i Masmo. Här i Masmo skogen. Som ni ses, här är jättevackert. Röventyr, hike i Botka. Nu kommer vara här 3 timmar. Sen efter går vi till Esmos lokal. Så där vilar vi. Är ni taggade och redo? Barnen, vi ses på måndag! Fy Masmo, ja! Bra jacka, varmt jacka. Vi har halsduk för barnen också. Den där halsduk som är viktig. Varmt mossa. Skorna måste bli riktigt bra skor som ni ser där. Bra växo, matlåda. Och bra lite frukt, frukt är jätteviktigt här. Stäm oss så vi kan ha varmt och klar inne. På måndag ses vi i Esmos Bröderlokal klockan 9. Sen tar vi hit. Har du sett det bra? Har du ses? Fight Masmo!